Välkomna till Let's Talk Data med Proact. Jag heter Nicolas Mantzios och idag ska vi prata om vikten av att hantera och säkra sitt data. När datamängderna ständigt ökar så ökar även alternativen för hantering och lagring. Hur får man rätt mix och vilka legala förhållningsregler behöver man känna till? Vi reder också ut begreppen vad är multicloud egentligen och när bör man använda det? Sen ska vi också få träffa vår kund Fortnox och höra lite om deras multicloud-satsning. Med mig i studion idag har jag två gäster, båda med lång erfarenhet och med ett stort engagemang för de här frågorna. Det är Fredrik Nygren från NetApp och Claes Sandahl från VMware. Vi på Proact, vi brukar ju säga att datat är ju det absolut viktigaste en organisation har, den fundamentala basen i alla verksamheter. Varför är data så viktigt? Ja, men data är ju egentligen så mycket mer än bara någonting som ska lagras och läggas i en låda och skyddas och tas backup på. Det är ju egentligen hela företagets samlade kunskap som finns i det där datat. Och om man kan använda det datat på nya sätt och komma åt den här kunskapen så kan man hitta nya affärsmöjligheter och effektivisera och göra en massa smarta saker. Så datat är egentligen bland det viktigaste man har. Mm. Nej, men absolut. Jag menar just göra, alltså förädla datat och göra något nytt av det och kunna, alltså bygga nya applikationer. Mm. Och då måste man ju i en multicloud-värld börja tänka på hur ska vi kunna, alltså, hur ska vi kunna bygga det här, kunna flytta det var som helst och göra på ett säkert sätt. Mm. Så för vi på VMware pratar ju mycket om det här med att bring your own network, ta med er säkerheten hela vägen. Så jag menar, perimeterskyddet finns ju inte kvar längre som det var förr i tiden. Du hade din borg och så allting innanför borgen var skyddat. Idag kan en applikation och data egentligen finnas var som helst. Mm. Det måste man ha med sig heller. Så att datat är absolut viktigt. Mm. Ja, det pratas ju mycket om olika moln av olika slag. Och för att reda ut begreppen lite grann så bad vi vår stjärnreporter Miriam hjälpa oss. Hej! Jag har lite frågor om moln och jag har hört att Per Sedin är bra på det. Kan jag få träffa honom? Ja visst, jag ringer honom. Tack så mycket! Medan jag väntar på Per ska ni få några förklaringar. Multicloud är en strategi där företag använder en kombination av on-prem och publika och privata molntjänster. Hej Per! Hej! Varför gillar du moln så mycket? Jag tycker om datamoln just för att det är ett sätt att man ger mer kontroll och makt till användarna. Istället för att IT-delen ska bestämma hur saker och ting fungerar så får användarna själva bestämma vad de vill ha, när de vill ha det, hur de vill ha det. Och förhoppningsvis när man får göra det så kan användarna skapa nya saker, producera bättre tjänster, göra roliga saker som är bättre för företaget och verksamheten. Mamma och pappa säger att jag ska ha mina saker på mitt rum, inte i vardagsrummet. Hur gör man för att hålla koll på alla saker som ligger utspritt överallt? Ordning och reda är att man behöver bestämma sig innan. Liksom så här, vilken typ av applikation, vilken typ av data, vilken information ska jag ha vad? Är det här saker som jag kan ha i den här lådan, i det här molnet, ska jag kanske ha det hos mig själv i mitt eget datacenter? Är det här annan typ av datainformation som jag har möjlighet att flytta ut och lägga utanför någonstans? Så det man måste börja med liksom, det är att ha en liten plan, lite ordning och reda, struktur och säga att så här får vi göra. Liksom. Här ska vi ha de sakerna, här ska vi ha de sakerna. Och samma sak med datamoln, man måste välja innan och bestämma sig för att det här är tillåtet, så här får vi göra. Liksom. Det här säger våra interna regler, det här säger regler som kommer från kanske olika lagstiftande organisationer både i Sverige och i EU så att ja, men så här får ni göra. Liksom, så här. Så att istället för att man bara lägger ut saker vad som helst och alla får göra precis hur de vill, då är det risk att det blir mycket saker i vardagsrummet, eller hur? Men säkerhet då? Om man ska flytta saker hela tiden, då är det risk att man tappar någonting. Eller ännu värre, att det kommer en tjuv att ta dina saker. Har du tänkt på det då? Alltså det är en stor risk. Dels ska vi säga, som vi pratade om tidigare frågan, liksom att om man vet vad man har vad och varför man har lagt det på olika platser. Alltså det är grunden. Liksom. Grunden i säkerhetstänket är att vad är det för typ av ettor och nollor? Vad är det för typ av digital information som vi har? Det måste bestämma var någonstans vi får lägga vårt data. Och det är inte så liksom att ett internt
moln eller externt moln är mer eller mindre säkert, utan det är mer liksom att vad är det för typ av data, var får det finnas. Men det finns också en stor risk, liksom, det är när man flyttar själva data. Vi har data på en plats, vi ska flytta till en annan plats. Det måste ju till liksom att vi har en säker anslutning, att data inte då kan stjälas av någon när man, just när man flyttar data. Så liksom, den här dataflytten är svår, den är dyr och det finns en säkerhetsrisk just när data liksom flyttas runt. Lyssnar du nu? Eller är det ja, just det, moln, ja. Det är jag. Ja, precis. Ja, det var ju du som frågade så. Mig. Så, ja. Det blir inte jättedyrt att ha flera olika lösningar. Det brukar det bli för mig när jag handlar i olika affärer. För precis som du säger, att på ett sätt är det enkla att ha allt på en plats. Du har kontroll på det, liksom, du vet hur du ska hantera det, liksom, det är grunden effektivare. Men normalt så kan inte en plats liksom uppfylla alla de olika behov som finns för en verksamhet. Jag vill ha den funktionen, jag vill ha den funktionen, jag vill göra så, jag vill göra så. Normalt kan du inte göra det på en plats, så du tvingas du att vara på flera platser. Och det i sig är svårare. Det är absolut svårare liksom, att ha IT-produktion på mer än en plats. Men det finns också en otroligt stor affärsnytta att kunna utnyttja då externa mål, antingen lokala mål som Proact har eller de här globala målen. Liksom. För det finns det funktioner och sätt att göra IT, producera IT som man inte kan göra själv. Så det finns ett stort värde, men det finns absolut en ökad kostnad i att göra det på det sättet. Så det gäller att ha återigen kontroll på vad man gör, varför man gör det. Ska vi verkligen köpa in ytterligare en version av ett mål? Eller räcker det med de här 2, 3, 4 eller 5 som vi redan har? Jag vet, du kanske kommer ihåg här i somras så kunde du inte handla på Coop-butikerna, eller hur? Det berodde på liksom att det var hackare då som krypterade datat och gjorde att det inte fungerade deras betalsystem. Så säkerhet är extremt viktigt. Tack Per! Vill du ställa någon fråga till dem i studion? Från en datagubbe till en annan datagubbe. Precis. Finns det några bra verktyg för att hantera och administrera en blandning av flera olika molntjänster? Det var allt för oss. Tillbaka till studion. Ja, det var ett väldigt kul inslag som vi hade med här idag. Vi fick en fråga på slutet där. Vad har ni för intressanta kommentarer? Och har ni en svar på Pers fråga? Ja, men absolut. Som den mesta datagubben här så kan jag börja då. Och vi har en uppsjö verktyg för att flytta data till de publika målen. Kanske flytta hem också om det skulle bli för dyrt eller någon annan anledning där ute. Men jag tror att det viktigaste är att kunna ha koll på var du har din data och var du har dina applikationer. Mm. Till exempel med Cloud Insights från NetApp som kan ge dig den helhetsvyn. Mm. Så att vi kan säkra att ditt data inte blir snott av någon där ute och att du inte tappar någon data när du håller på att flytta runt den. Just det. Mm. Nej, men det var ju jättemycket som bra som sades i filmen. Och det som, för att inte återupprepa allting som Per sa, men just det där som man pratar om att ha en plan. För att jag menar, jag vill prata väldigt mycket om det när vi pratar om på VMware om att, liksom, att utveckla sina applikationer. Så alltså, sätt en plan om vad som är bäst utifrån applikationen. Alltså, ska den köras internt eller ska den köras ut i molnet eller ut i Edge någonstans? Så sätt den planen. Och för att svara egentligen just på den direkta frågan, det var så att ja, det kan vi hjälpa till med. Så att Tensor Portfolio heter det. Det är egentligen en orkestrering för att alltså container orkestrera över olika moln oavsett var du vill ha det. Så att, mm. Spännande. Vad är fördelarna ur ett användarperspektiv då? Det nämndes några saker här, men generellt. Ja, men alltså frihet. Alltså att inte vara inlåst i just ett moln. Att kunna alltså, göra vad du vill. Alltså, någonstans också att du vill ju kunna komma åt tjänster i olika moln. Att inte låsa in sig, skulle jag säga. Mm. Och jag tror att för IT-avdelningen, när man väl har satt det här fundamentet med samma säkerhet överallt, så har man helt plötsligt kraften att aldrig mer behöva säga nej till någon som kommer med en galen idé de vill prova. Utan det finns alltid beräkningskraft i molnet, det finns möjlighet att lagra saker i molnet. Det finns också ett sätt att hämta hem den här applikationen om den blir lyckosam. Mm. Så att just det att aldrig mer behöva säga nej som IT-avdelning tror jag är en otrolig trygghet, väldigt skönt också. Mm. Det låter som en dröm kanske. Ja, men kanske. Ja. Men finns det några risker då, eller saker man ska beakta särskilt om man till multicloud? Ja, alltså just risken då. En risk att om man då bygger någonting så låser man in sig någonstans. Det är ju en risk. Men för att svara på just risken med multicloud, och Per var inne på det i filmen också, att
risken är det att du skapar, alltså att varje enskilt moln har sin egen typ av managering. Att du har olika verktyg och kunskap för att administrera moln 1, 2, 3, 4. Och då blir det svårt. Så att hitta en plattform, en verktyg som då kan sträcka sig att hantera multicloud. Mm. Och det är väl någonstans det hjärtat i det vi håller på med just. En hantering för säkerhet, en hantering för infrastrukturen och applikationerna över alla moln. Mm. Det vinner man nog mycket på. Mm. Ja, men de klassiska orosmålen är väl just säkerhet och kostnad kanske. Mm. Och säkerhet kan man lösa på ett ganska bra sätt, både med hjälp av VMware, den säkerheten kring infrastrukturen och nätverket som ni bidrar med. Och i NetApps fall så krypterar vi ju all trafik till och från molnen och vi kan kryptera data när vi landar där. Så det är ingen större risk egentligen att ditt data försvinner eller att någon tar det. Så säkerheten, det tror jag vi kan sätta check på. Och kostnaden, det kan bli dyrt. Och speciellt när det blir komplext och du ligger över flera moln. Och där återigen, det finns verktyg för att titta på din kostnad och faktiskt för att vrida ner den också. För det handlar inte bara om resan till molnet utan också hur kan du optimera när du väl är på plats. Så det behöver man tänka på. Man behöver inte vara så orolig som man kanske tror för att det är lösta problem i det här laget. Mm. Ja, skönt. Multicloud handlar ju om flera moln. Och det kan ju vara både publika och privata och så vidare som vi har diskuterat. Skulle ni kunna ge något exempel på hur VMware och NetApp fungerar tillsammans i ett moln? Till exempel i AWS. Ja, men de flesta av våra kunder de kör ju VMware på sin NetApp-lagring idag. Det är ju en av våra vanligaste applikationer, vanligaste plattformar. Och det vi erbjuder hemma i datacentret vill man såklart plocka med sig till den publika molnen. Mm. Så i AWS till exempel så finns det en tjänst från AWS som bygger på NetApp-teknologi. Så att man får samma snapshots och kloner och replikerar allt det här godiset som man är van vid från en NetApp-plattform. Och som man även kan använda med det som VMware gör i AWS. Kanske du kan berätta mer om det. Precis. Det som vi kallar för VMC on AWS. Nu blev det mycket många korta ord här. Men VMC det är det vi kallar för VMware Cloud. Och VMC on AWS det är egentligen en färdig tjänst av kortfattat vårt Software Defined Data Center som man köper som en tjänst i molnet. Men det är också det är samma sak som vi. Det är egentligen samma sak som man installerar lokalt on-prem. Mm. Och då heter det egentligen Cloud Foundation. Mm. Så då får man det bästa av två världarna på båda sidor. Mm. Alltså lätt att flytta däremellan. Och sen då kunna jacka in till eran molntjänst med lagringen. Ja, men det blir egentligen en lägre tröskel att komma igång med molnet. Ja, för att mycket av det du tar med dig är ju bekant och funkar på samma sätt. Mm. Och kan erbjuda samma trygghet som man är van vid hemifrån. Mm. Hur tror ni att mognaden för multicloud-lösningar ser ut idag i Sverige? Ja, men vi har hela spektrat med våra kunder. Både verksamheter som aldrig kommer flytta till de publika molnen av olika anledningar. Och sen har vi faktiskt verksamheter som har bestämt sig för att stänga ner sina egna datacenter och flytta till de publika molnen helt och hållet. Använda NetApp-teknologi där uppe istället. Men i praktiken så kommer de flesta ha lite av varje. Både och. Så jag tror att det här med hybrida multimoln, det låter som en floskel. Men jag tror att det är verklighet för många av våra kunder idag eller inom snar framtid. Så att mognaden kommer och den ökar hela tiden. Mm. Nej, men absolut. För vi märker det att många, alltså på tal om mognadsgrad, jag menar att man börjar med att flytta ut sina applikationer och man säger så att vi ska bygga om allting. Och göra en refactor, det tar fruktansvärt lång tid. Och det tror jag att många upptäcker att det tar väldigt lång tid. Och sen när man väl börjar köra saker ut i molnet, det helt plötsligt börjar kosta mycket mer än vad man trodde. Alltså för att application sprawl och allting. Mm. Så att hjälpa till med just det här, att få koll på kostnader och vad som ligger var. Så att där har vi en del bra verktyg med VMware Cloud Health till exempel för att kunna managera över också då, inte bara ett moln utan alla olika moln. Så att. All right. Mm. Ett företag som verkligen kraftsamlat sitt arbete kring multicloud är svenska Fortnox. Nu ska vi se lite grann om hur de har resonerat. Vi har
haft en software as a service sen innan begreppet ens fanns egentligen. Det är ju det vi alltid har haft innan man ens pratade om molnet. Och det är så ett privat moln, och det är det vi vill fortsätta ha i framtiden också. Vi växer ju hela tiden, det tillkommer ju nya produkter konstant egentligen. De senaste nyheterna är ju offertstöd och hjälp med att starta ett bolag från grunden. Vi märkte att vi behövde investera i en ny infrastruktur som kunde hantera de här belastningstopparna som vi ser ibland. Och vi var ju tvungna att kunna skala både uppåt och utåt. Att våra kunder de har ju väldigt höga prestandakrav, det måste gå snabbt. Och vi märker att framförallt vid månadsskiften och bokslut och såna här speciella tillfällen för våra kunder, då är det väldigt höga prestandakrav. Det ser vi direkt. Vi vill ju verkligen ta chansen nu och effektivisera och automatisera mycket, mycket mer än det vi redan gör idag. Precis som våra utvecklare jobbar på att automatisera de flödena som för våra kunder så att de kan jobba effektivare. När vi började titta på att skaffa en ny lösning så undersökte vi givetvis det publika molnet också, möjligheterna som fanns där. Men vid en första anblick kan det se ganska enkelt ut. Flytta upp ett par servrar till det publika molnet, och det kostar inte speciellt mycket heller. Men våra behov, vi har ju över 1200 virtuella maskiner idag och det bara växer. Om du sen lägger till behovet av att flytta data upp och ner i miljön, då växer notan ganska snabbt. Slutsatsen var att det blev inte billigare för oss att lägga det i det publika molnet. Och sen handlade det också om att vi vill behålla kontrollen. Vi får en hel del frågor nu om var lagrar ni era data, äger ni era servrar själv, vem kan komma åt min data som kund. Och det är viktigt för oss att kunna svara på dem på ett bra sätt. Och vi har ju märkt att de frågorna var inte alls lika vanliga för ett par år sedan, men de har definitivt ökat i omfång nu. Och jag tror att det kommer mycket från att det finns en viss misstro mot kanske framförallt amerikanska molntjänster. Proact matchade ju vår kravprofil på egentligen alla punkter, och de kom dessutom med motfrågor och alternativ till det vi hade föreslagit, vilket vi verkligen uppskattade. Och vi hade ju redan ett tätt samarbete med Proact, så vi var trygga med deras leveransförmåga och deras support. Vi har totalt 3 stycken datahallar som är primära, och där vi sköter all lastbalansering mellan hallarna så att en hel datahall kan falla bort. Kunderna kommer i princip inte märka någonting, och vi kan fortfarande leverera från de kvarvarande datahallarna utan problem. Vi har ju valt service management från Proact, vilket innebär att de har hand om både drift och support av hela infrastrukturen, alltså lagringen, compute, virtualiseringslagret. Vad gäller säkerhet så är det ju bara ett fåtal personer på Fortnox som har access att administrera vår tjänsteplattform. Och även om Proact hjälper oss och har support för infrastrukturen, så har de ingen access till något innehåll på lagringen. Vi har kommit väldigt långt med automatisering. Det var ju väldigt länge sedan vi behövde installera en hel server manuellt. Men nu i och med den nya infrastrukturen så har vi verkligen tagit chansen och byggt automatiserat från grunden. Så nu kan vi sätta upp precis allting med automatisering och med kod. Det innebär att alla uppdateringar blir automatiserade. Alla förändringar vi gör blir i princip självdokumenterade i koden. Det är ju så här vi vill jobba, och vi ville ha en partner som vi hade kunnat ha ett tätt samarbete med och som vill jobba på det här sättet också. Och det har vi ju på. Ja, det är ju rätt kraftiga tillväxtmål. Styrelsen har ju satt som mål att vi ska ha 700 000 kunder 2025. Och där pratar vi om en fördubbling på 5 år. Och det sätter ju såklart stor press på infrastrukturen och det arbete vi gör inom driften. Men vi känner oss trygga med den infrastrukturen vi har skaffat nu. Så har vi inga behov av att byta ut den inom den här 5-årsperioden. Utan vi är liksom redo att vi kan skala ut och vi kan skala upp för att möta framtidens behov. På vilket sätt tyckte ni att filmen om Fortnox var ett bra exempel? Ja, men det är ett superbra exempel på att bygga sitt privata moln som sen kommer bli en del av ditt multimoln. För multimoln handlar inte bara om publika moln. Vi är ju såklart jättestolta över att både VMware och NetApp finns med som teknologi i den här plattformen. Men framförallt så är det ett hårt arbete av Proacts lösningsarkitekter och Fortnox egen personal för att sätta designen på det här målet. Bygga den här planen som Claes pratar om innan man sätter första spadtaget. Superhäftigt. Mm. Och jag tycker det är jätteintressant därför att han pratar mycket om det här med att de vill ju få ut någonting till slutanvändarna, alltså göra någonting för verksamheten, bygga nya tjänster. Och för att kunna göra det på ett bra sätt så måste vi någonstans också det här med att
automatisera allting som är tråkigt, för att det är jättetråkigt egentligen, infrastruktur. Så att om vi kan få det automatiserat och så att allting... Så att, och vad menar med det? Då frigör vi ju tid liksom, för att fokusera på det som är viktigt. Mm. Alltså erbjuda nya tjänster till verksamheten. Mm. Så att någonstans, för vi har bara 24 timmar per dygn. Mm. Så hålla på och patcha tråkig infrastruktur istället för att faktiskt göra någon nytta. Mm. Så att det tyckte jag han hade rätt fokus på. Mm. Absolut. På Proact har vi byggt vår egna multicloud-tjänst, Proact Hybrid Cloud, eller PHC. Och den bygger på produkter både från NetApp och VMware. Ett färdigt software-defined datacenter kan vi säga. Bästa av båda eller alla världar. Vad ser ni för möjligheter med en sån lösning? Ja, alltså, jag menar, det sammanfattar ju jättemycket av det som vi har pratat om nu här idag. Men att kunna... Att verkligen ha en och samma plattform, en och samma managering av infrastruktur, nätverk, säkerhet, lagring och allting som sträcker sig över alla olika moln. Mm. Vilket också det som jag vet att just i Proact Hybrid Cloud man tar upp väldigt mycket vikten av att datat sparas kanske här i Sverige eller någonstans lokalt i Europa. Mm. Och då vet jag att många, alltså om vi öppnar upp möjligheterna för just offentlig sektor, Sovereign Cloud som är just nu väldigt mycket med om att veta var datat lagras. Mm. Mm. Ja, vi har sett en del av våra kunder som har sagt att de ska gå 100% ut ur de publika målen. Men där en del applikationer inte har gjort den här refactoring som du pratade om, Claes, än, och inte lämpar sig för målet, måste lyftas tillbaka. Mm. Och även data då, som kanske inte kan hamna i målet av olika anledningar. Ska man ha kvar sin stora dyra datahall bara för de här resterna, eller ska man kanske lägga dem hos till exempel Proact Hybrid Cloud, bygga sitt multimål kring de publika målen och PHC. Mm. Och kanske ha kvar någonting eget också. Det öppnar många spännande möjligheter. Det är ett superhäftigt ekosystem som man kan bygga med de publika målen, Proact Hybrid Cloud och kanske sina egna privata mål. Mm. Just det. Mm. Ja, det har blivit dags att börja runda av det här avsnittet. Har ni några sista tips ni skulle vilja skicka med tittarna? Ja, men mitt tips är väl då att det här med hybrida multimål, det är en verklighet. Om det inte är en verklighet idag så är det inom 1 eller 2 år. Och det kommer påverka alla IT-avdelningar i någon form. Så nästa gång man gör en investering till sitt datacenter, då tror jag att man ska fundera på om den här investeringen kommer hjälpa dig på din resa till molnet. Mm. Har den här datalagringen till exempel koppling så att du kan flytta data ut i molnet när du behöver det på ett säkert sätt. Eller du kanske inte ens ska köpa ett lagringssystem överhuvudtaget, du kanske ska hyra det på kran från detta på Proact tillsammans, bara betala för precis det du använder så länge du behöver det, för du kanske ändå var i målet om 3 år. Mm. Fundera på det och se till att du har en tanke med din investering du gör nu, för att den här bortre parentesen den kommer närmare och närmare. Mm. Mm. Ja, nej, men för att sammanfatta någonstans, ja, sätt en plan. Sätt en plan för dina applikationer. Ha en plan för att kunna flytta din applikation och data. När du ska bygga om dina applikationer, det räcker inte med att bara gnugga lite Kubernetes-spår, utan alltså, någonstans så måste man tänka helheten. Var passar den bäst? Idag så finns tekniken, allting finns på plats. Så just nu, jag tror att det handlar väldigt mycket om människor och organisationer som ska komma tillsammans och göra det här. Och då kan ju vi tillsammans med Proact, vi kan hjälpa till och hjälpa dem på vägen. Mm. Hörrni, stort tack för det. Tack för att ni ville komma. Tack. Tusen tack. Och tack till alla er som har tittat. Om ni vill veta mer om hur man kan kombinera privata och publika moln så finns kontaktuppgifter här i slutet av avsnittet. Hej då!